ja, nere hade de kantina i många år sedan, kan huska, nere där. Så de som jobbar på SAF och kunde äta middag. Ja. Eller så har det varit lägenheter till de som jobbar i bedriften. Och så var det små lägenheter uppe. Så det blev otroligt många folk i det huset där. Och detta huset ser vackert var likadant det samma. Det var bättre hus där. Så det var en, två, tre, fyra. Det blev det fyra, fem familjer. Då det var större så detta. Ja. Så det var i bygden.